Hej och välkomna till Sundhult. Jag är i tunneln för vi håller på att göra om lite här för hönsen inför vintern. Det vi har att göra med tunneln, det är bland annat att fixa det här nätet som vi satt upp förra året. Ni kan ju se en film om det. Men det har inte fungerat precis som vi hade tänkt oss, utan det har varit lite struligt. Vi satte fast dem med buntband i de här. Och så har vi rör längst ner, galvade rör. Som de har öst upp här över. Så att nätet tyngs ner. Och dessutom på de ställena där nätet har varit uppspänt. Om jag går bort och tittar lite här så kan ni se. Här så hoppade hönsen upp och satte sig här uppe på kanten. Och då vekte ner sig och då hamnade de in emellan det här nätet och vindskyddet. Eller vindnätet. Här är ju ett vindnät för att det inte ska kunna komma in insekter och så. Samtidigt som vi kan rulla upp hela långsidan. Eller ja. Bägge långsidorna kan vi hissa upp hela vägen så att vi kan få bra luft här inne. Men de satte sig här uppe på det här nätet här då alltså. Ni ser, vi har försökt här och provat att sätta upp lite trådar här, men det blev inte riktigt bra, så det får vi göra om på något sätt. Och vi funderar på att fästa in någonting i den här träbalken som vi har här och så ner. Och som ni såg så har det ju växt in här lite nu utifrån, men de öser ju in över nätet här så att det går in mot där den här vind- eller plastridån ska kunna gå och sänka ner. Så vi funderar på att göra någon lösning med en träskiva längst ner på något sätt och sen nät ovanför. Och en träskiva, vi måste liksom kunna rulla ner hela den här. För den kan röra sig. Det är ett rör som man vevar borta i ena änden. Så när man vevar ner det ibland så måste man justera och kalibrera, kan man säga, höjden på den och rulla upp det. Så då måste vi kunna komma åt det när det är längst ner. Och själva den här vinden, den går bakom de här stolparna här alltså. Så vi får se vad vi kan komma på och göra där. Men till att börja med så ska vi fixa en vägg ut så vi får ett förrum här borta. Tidigare så hade vi sånt här grönt nät här också. Och det hade vi från marken och upp en bra bit här. Men hönorna hoppade över det också. Och då satte vi tråd upp mot egentligen den järnröret som är där uppe. Så att de inte skulle hoppa över till det förrummet som vi ordnade här utanför. Ett förrum som vi vill ha för att kunna ha foder och lite annat i. Så i år så bestämde vi att nu ska vi göra det här ordentligt. Så började jag snickra upp en ram. Och det är inte helt lätt eftersom det är en bågtunnel. Så att det gällde att hitta så att det gick att komma runt där. Och så har vi satt på ett putsnät, finmaskigt putsnät här. Och här nere så har vi satt gamla hoar ifrån stallinredningen, så vi återanvänder dem. Och de är ju av betong, så då påverkar inte det när de har den här djupströbädden som vi har här nere. Då påverkar inte den så mycket som om vi skulle ha trä direkt ner mot den marknivån. Så träet satte vi ett steg upp här istället. Men, och det är också så för att de inte ska trycka på för mycket. För de kan bli ibland, om de blir skrämda och sånt, så sticker de och trycker väldigt hårt mot nätet, upptäckte vi. Och för att de inte ska fastna och så då, så har vi valt att ha dem här. Dessutom så anpassade höjden här för de här putsnätet så att det passade bra hela vägen upp mot taket. Sedan när man tittar så har vi en öppning här borta. Och backar vi tillbaka och tittar på öppningen. Vi har gjort som en stor öppning här
Och det är bara för att man ska kunna ta in en stor halmbal hela vägen. Så att vi kan rulla in en halmbal här in i tunneln. Och då kräver det att vi har en stor öppning så att vi kan komma in med den. Så där ska vi göra ett par dagar nu. Och här ute på ytterporten så har vi en plan på att höja regeln för öppningen upp till tunnelns konstruktion där med järnröret för att ha möjlighet att komma in med lite större fordon och få en bättre öppning. Så vi tänkte vi skulle bygga om portarna som är utanför tunneln då och göra dem högre här också, vilket gör det lättare för oss att ha möjlighet att komma in med ett större fordon här också. Den här väggen är ju klar nu. Så nu får jag ta och sätta fart och göra en dörr också. Men vänta nu. Det här var ju inte bra. Det kan nog vara idé att sätta i ett lås här i dörren.
nu får den här väggen vara klar. Vi har satt dit dubbeldörrar här också. Det kan vara så att när hönsen liksom sprätter omkring så väller det ut längst ner. Så därför så har vi valt då att bygga med lite tät skikt eller täta bitar längst ner. Och ut på ytterkanterna då så var det sten som tål fukten så bra som möjligt. Och här i mitten, bara för att det inte ska komma ut i det utrymmet, förutrymmet som vi har här där vi kan se till att bada skorna i defensinering eller så för fågelinfluensan eller byta skor. Och vi kan ha foder och vi kan ha grejer här utanför. Och jag har ett litet här så jag kan öppna och stänga. Så det ser väldigt bra ut. Vi ska fixa ordning lite med vatten och så här inne. Till det är dags för hönorna att komma in bara om någon dag. Vi tänker oss att göra om ut med då det här plastnätet också. Men det är ingenting vi behöver göra liksom på stört. Utan vi kan sätta upp det vi hade tidigare. Och så kan vi förbättra det efterhand även när hönsen är här. För där tänkte vi liksom ta och göra mer som ramar tror jag. Vi får se exakt vilken lösning det blir. Men vi har en tanke om att sätta dit ramar som man kan liksom placera ut på kanterna. Som ska skydda för att det inte ska kunna komma in någonting då. Men det här blir så som vi har tänkt oss. Och målet är också att under denna säsongen docka äggmobilen från andra hållet från tunneln. Så att hönsen kan vara inne i den äggmobilen som är lite tätare, lite varmare, lite mörkare och så de kan ha mysigt och så där. Men då är tanken att vi kör runt tunneln och så ansluter vi den från andra hållet där sedan. Och så vill jag förbättra lite med vatten här inne också. Ibland så har det hänt att det har läckt lite vatten och då blir det lite klabbigt på marken. Så jag ska göra en liten plattform som gör att om det skulle ske att det läcker lite vatten och man inte märker det på en gång så går de ändå på nätet så att de inte gör som ett nät som golv vid vattnet så att det inte blir, de blir klabbiga på fötterna där då. Annars så vill vi ha djupströbädden över hela för den fungerar på vinterhalvåret med att den genererar värme hela tiden när den förbränns. Och då möjlighet att köra in halm ordentligt så att det blir en bra stallmiljö här inne. Men den här biten får vara klar just nu och så får vi ta tag i väggarna och så. Men topp. Låset är på plats. Härligt. Nu har vi satt lås på andra dörrar och reglat andra dörrar. Så nu är det här utrymmet helt låst. Så nu kan vi börja hitta på saker här inne. Du som har hängt med på kanalen, ni har ju sett att det finns... Eller ja, ni andra, ni kan ju titta i videoarkivet också. Där vi har lite video om hur vi tänker kring träverkstaden. Det finns ju en film bland annat där vi sätter in den här porten och ja, tankar kring hur vi tänker göra där. Och med det låsta utrymmet då kan vi börja lasta in saker. Vi ska ha inneväggar men det väntar vi lite med för det finns andra projekt och planer som vi kan sätta igång med först. Och allra först så var ju de här LED-panelerna som skulle upp i taket och nu har ramarna kommit så nu kan vi mer fastställa hur eller på vilken position vi ska ha de här lamporna i taket. Så häng med och kolla. Arbetet med att få upp panelerna fortsätter. Det är dags att börja titta på hur man ska montera dem. Här är då kontaktdonet för att koppla in i den här drivdonet. Och nu har vi också fått plastramar. Ramar som är gjorda av plast som LED-panelen kan montera sig i taket.
Inga konstigheter egentligen. Man skruvar upp dem i taket. Här är hål här då, så att man skruvar dem på insidan så det inte syns. Och så hamnar den här, kan man sedan sätta i panelen så. På det sättet så blir det en dold montering. Och man ser ju här också att fick frågan om dammsäkerheten, IP-klassningen. IP-klassningen står inte på datat här på själva panelen. På webbsidan, försäljarens webbsida, så stod det IP-klass 20. Och då funderar man på vad den där 20 betyder. Och det är en millimeter stora dammpartiklar inte ska ta sig in. Och här är det, om man tar väck den här plasten, så ser man att här är det inte så, det ligger kloss an här. Så här tar sig inte damm in. Så dammet skulle ta sig in på baksidan här i den här skarven här i så fall. Och det är inte mycket utrymme där. Och sen då dessutom så kommer den att komma innanför en sån här ram när man monterar upp det i taket sedan. Så det kommer inte vara så stora möjligheter för dammet att ta sig in i panelen, så det ska inte vara någon fara egentligen. Så det blir nog bra. Men vi får ju räkna ut hur vi ska sätta panelerna. Om vi har, låt oss säga att vi ska ha två rader med paneler. Där vi sätter liksom en panel där, en panel där, en panel där och en panel där i taket. Hur långt ska avståndet vara emellan de här panelerna? Det tänkte jag att man skulle försöka räkna ut och hitta en lösning på. När det gäller hur LED-panelen sprider ljuset och hur mycket det blir här nere på golvet, så hade jag ju tänkt att tänka till lite. Och då har jag gjort lite uträkningar här. Så om vi tänker oss att vi har, här är taket, här är golvet, här har vi panelen. Då vet vi att höjden till panelen här ungefär, den här höjden här, den är ungefär 2,75 meter. Och tänker vi oss sedan att vi vill veta hur mycket ljuset sprids upp till ansiktet någonstans där. Kanske då vet vi att vi har ungefär 1,15. Säg att det är 1,60 upp till mina ögon i alla fall. Ungefär någonstans där. Eller för den delen så skulle vi kunna räkna på var vi hamnar när vi håller på att arbeta med händerna ungefär. Och den höjden blir 1,65 fick jag den till när jag tittade på, när jag mätte här, att jag hamnar på 1,10 om jag står och mixtrar med händerna och jobbar någonstans på en arbetsbänk ungefär. Och då är tanken att vi använder oss av lite trigonometri för att beräkna det här. Höjden är då de här olika som vi har räknat ut här. Det blir motsvarande höjden. Och så har vi en vinkel, en spridningsvinkel. Och den angav tillverkaren till 110 grader var det. 110 grader var det. 110 grader. På totalen. Så att vi måste dela det här med 2. Då suddar vi ut det igen. Ska se. Jag har ett suddgummi här. Eller gummi. En sudd för whiteboarden har jag här. Så. Och då har vi alltså här. 110 grader, det är den här spridningsvinkeln som LED-panelen har. Och så räknar vi från mitten. Sen kan det ju finnas spridning längre ut, men vi räknar från mitten. Och 110 grader, då får vi ta halva den. Då blir det 55 grader där. Och höjden var de här olika. 2,75, 1,15 och 1,65. Använder vi oss av tangens så har vi den här formen. Tangens för vinkeln är den här längden genom höjden. Och löser vi ut den här längden, spridningslängden,
så får vi den här formeln. Och räknar man ut den för 2,75 så kommer den här spridningsvinkeln, eller den här längden, då kommer den att sprida ljuset 3,92 meter. Har vi längden då för istället för den här 1,15, när vi tänker oss i ögonhöjd ungefär, då får vi en spridningsvinkel på 1,64 meter. Det är den här sträckan här alltså. Och slutligen, om vi tar för 1,65 som jag då räknar med är här uppe där man håller på med händerna, då skulle vi hamna på en spridningslängd på 2,36 meter. Så att låt oss säga då att den intressanta siffran här, det är att den här längden här, den blir 2,36 meter. Det är där vi vill ha ett jämnt ljus i lokalen. Och då vet jag hur långt det behöver vara till nästa lampa här. Eller LED-panel. För att det ska passa och att ljuset kommer lite omlott här då, om man gör motsvarande triangel här borta då. Så på så sätt så kan jag få hjälp att räkna ut hur långt avstånd jag vill ha emellan LED-panelerna. Så det tänkte jag använda när vi ska sätta upp panelerna här i taket nu. Jag tänkte göra ett test och se hur det blir med flimmer med den här panelen. Panelen står där nere på golvet här. Jag ska se hur långt det är, ungefär 1,40 ifrån. Och vi spelar in med 30 fps, alltså 30 bildrutor per sekund. Och jag tyckte ju att det var lite flimmer när jag filmade direkt på panelen med kameran då senast. Och nu vill jag bara testa och se hur ser det ut nu. Blir det något bra ljus? Det intressanta är ju att se att det lyser bra på väggen där borta ändå. Och jag blir ju väldigt ljus nu när jag är så nära lampan. Ja, det blir spännande att se hur det här testet är. Ja. Hoppas att du har gillat filmen. Och ge gärna en superthanks om du har gjort det. Och titta i videoarkivet. Prenumerera och tumme upp på filmen så blir det jättebra. Men nu låser jag för idag och säger hej hej från Sundhult.